Förbo är ett modernt och framåtsyftande allmännyttigt bolag som vill bygga, och kommunen vill ha fler bostäder. Och nu vill man ta ett socialt ansvar i större grad än vad man har gjort innan, och då passar det våra politiska mål, ett attraktivt boende och minskad segregation. Jag är jätteglad för det här avtalet. Så jätteviktigt att man på något sätt hittar en trygghet, en möjlighet till möten och gemenskap i området. Det är grundläggande. Och det är klart att det är ingenting nytt utan man har jobbat med sen tidigare. Men det är någonting som man också kan bli bättre och vassare på. För min del så handlar det väldigt mycket om att få de här sakerna att hända. Får vi det här avtalet i ryggen så är det också ett manifesterande att vi kan sätta lite extra fart. I och med att all byggnation är väldigt långa processer så tycker jag alltid det är bra när man får de här tydliga beskeden och tydliga överenskommelser med byggherrar. Så att det känns skönt att vi liksom har knutit upp Förbo här för 300 bostäder, så att det är väldigt positivt.